Sirius TV presenteras av Relita. I sista matchen för säsongen tar Sirius mot Vetlanda. Det var ledning med 4-2, men till slut blev det 4-7. David Thorén, kommentar av matchen. Vi spelade bra första timmen kanske, och sen tappade vi 4-2 ledning, så det var väl ja, sådär, men vi tar med oss de första sex i alla fall. Hur kommer det sig att ni tappar ledningen? Jag vet inte riktigt. Jag tycker inte de går på oss överhuvudtaget egentligen. Det är på grund av våra misstag vi tappar in mål. Du fick göra ett mål i alla fall. Kan du berätta mer om det? Nej, det var väl en lite tilltrassad situation där utanför straffområdet. Sen studsade bollen fram och då tog jag emot den bakom mig och så slog jag in den på volley bara. Var det en skön känsla att få göra mål på Sudan så här? Ja, det var kul. Det var första målet här, så det var jättekul. Och nu är det kval på gång, hur känns det? Jo, men jag tror alltså det känns bra. Det här var mycket bättre än de två senaste matcherna. Och, ja, nej, men jag tror det är bra. Nu har vi 2 veckor på oss och slipa lite på detaljer, så jag tror det kommer bli bra. Jag får önska er lycka till, tack så mycket. Tack så mycket.